This is CONIFA, a federation of football associations that aims to build bridges between people, nations, and minorities all over the world through friendship, culture, and an endless love for the game of football. The Arameans number as many as 10 million people and are an ethnic group with origins in Mesopotamia. They look back at a history that is more than 4,000 years old, and today they are spread all over the world. Their language, Aramaic, is one of the oldest languages still in use. It's the only Semitic language in the world that has been used verbally and in writing without breaks for 3,000 years. But even though the Arameans live in different cities and countries all across the globe, they still have one thing that they share. The love for the game of football and the football association, Aramean Suryoye. The team hasn't entered the field together since 2008, but now that is going to change when they travel to Sweden to compete in the CONIFA World Football Cup 2014. Arameer är ett stolt folk, i alla fall om du frågar oss. Vi arameer syrianer, som det heter, har ju blivit ett syrianskt folk ute i världen. Det där folket som blev kristna när Jesus korsfästes. Och därifrån också vårt namn, syrianer, som betyder Soroye, som betyder kristen. Större delen av folkgruppen bor ju då ute i Europa. Sverige, Tyskland, Belgien, Holland. En hel del i USA. Större del i New Jersey, USA, Australien, Schweiz. Turkiet har ju väl en del kvar, Syrien. Men det börjar mattas ur, så att de har ju flyttat ut i Europa, de flesta. Målet med FAS, som vi kallar Football Association Aramean Suryoye, har alltid varit globalt, worldwide. Har alltid varit att försöka bygga organisationen i hela världen. Det är ett sätt för oss att synas att vi finns kvar som folkgrupp. Jag menar, vi säger ju att vårt språk är det språket som Jesus Kristus valde att prata när han kom hit. Och det motsvarade ju engelskan på den tiden. Och det här är ett ypperligt tillfälle för oss att visa att vi finns. Sen kanske vi inte är den största folkgruppen, men vi finns och lever vidare. Här har vi Bryssel. Och det var väl när vi var nere i Holland. Syrianer i Bryssel. I turneringen där. Och där har vi lite tidningsutklipp, va? Ja. Här har du året vi åkte upp. Jag känner igen något namn där. Ja. Nej, så det var en riktig folkfest. Så det var mycket folk. De europeiska ligorna går mot sitt slut. Och de flesta har ledigt då. Så turligt nog så kanske vi får riktigt bra spelare till Aramean Suryoye det här året. Hello, my name is Chris David. I'm 21 years old. I play for Fulham FC and I'm Aramean. We don't have a country anymore, but that doesn't mean that we don't exist, because we are with a lot of people all over the world, and we still have our language, the oldest language, Aramaic, of course. And to have a national team like this, it's very important for us, because this brings people together, all the Aramean people all over the world together. It's very important to, in our nation, we have a lot of talents, and yeah, it's important to show them. And I'm a football player, and that's my talent,
And I know there is a lot of talents in our nation, and we're going to show them. And in this tournament, we're going to show we are strong and very joyful. Ja, det måste ju vara en fantastisk känsla. Jag menar, jag har ju själv spelat och spelat i lokala fotbollslag för Syrianska, och det var ju en stolthet bara det, och jag är lite avundsjuk på dem. Jag skulle också vilja dra på mig tröjan, så att det är en fantastisk känsla, och det måste ju vara, jag menar, spela för sitt folk liksom. Så att det kan ju inte finnas något större. Det kommer vara känslor. Mycket känslor kommer det finnas i både i spelare och i uppe på läktarna och hos oss också som är ledare. Men någonstans måste man hitta en balans i det där, va? Men jag tror att ju mer passion du har, för oavsett vad du än gör, oavsett om det är fotboll eller jobb eller någonting, så kommer du vara enklare att nå dina mål. Och jag tror att våran passion är på ett sådant sätt där festen kommer fram, va? Shlomo! Honom Elkalan, Ahna Oromori Sirioi, Gzanlo World Cup, Konifa World Cup, Trialfo Arbassar, Toho Hatusti.